Hej och välkomna till Preppertankar. Idag tänkte jag att vi skulle prata lite grann om Inchbag, Bug Out Bag och Get Home Bag. Och mitt egna koncept Location Bag som jag tycker är bättre än alla dem tillsammans. Vi börjar med Inchbag. Vad är det då? Det är en I'm Never Coming Home Bag. Och där har du allting du behöver ha för att uppehålla dig för evigt. Men då ska du ju liksom kunna allt det här som du har med dig. Vi snackar om fröer, vi snackar om kunna bygga hus med yxa och såg, liksom, alltså timmerhus och liknande. Alltså du ska kunna så himla mycket och du kommer ha med dig så sjukt mycket packning. Vi snackar en 50, 60, kanske 70 kilos packning. Det är inte realistiskt för de flesta. Att kunna göra ett helt självhushåll från grunden, det är inte realistiskt. Sen har du Bug Out Bag. Den är ju som en Inchbag fast i miniatyr kanske man kan säga. Förutom att det är inte tänkt att du ska uppehålla dig för evigt. Men ofta så är en Bug Out Bag inriktad lite mer på bushcraft och liksom lite överlevnad i naturen och så här. Och prova gå ut i naturen, ta din Bug Out Bag, gå ut på natten i hällregn, slå upp ett tält, överlev och försök att känna efter hur det känns liksom. Det kommer inte vara kul. Och ja, du kommer klara dig så länge du har mat i ryggsäcken och sådär. Men det är ingen lek alltså. Sen så har du Get Home Bag. Och den är ju mer fokuserad på att ta dig hem från till exempel jobbet eller liknande. Och den har man inte så mycket i. Man kanske har en enklare tarp liksom. Du har någon väldigt enkel sovsäck som inte är superstor och så du kanske har ett jätteenkelt liggunderlag. Och käk liksom kanske som nötter och bars och alltså inget avancerat. Lite vattenrening, kanske några grejer för fotskav och liksom någon mindre förstelpen kit. Men den är väldigt enkel. Och sen så har vi Get Home Bagen, den är ju liksom inte för något längre uppehälle utan det är kanske 2, max 3 dagar på väg till en destination. Sen så har vi min egna då, Location Bag. Den är ju liksom ett mellanting mellan Bug Out Bag och Get Home Bag. Den är mer inriktad på distans och flexibilitet och inte så mycket på bushcraft. Utan tänk dig du ska gå, om du har varit ute på vandring en vecka någon gång, så vet du på ett ungefär vad du behöver ha med dig för att ta den sträckan. Du kanske går en 10 mils sträcka på 7 dagar eller liknande. Tänk lite samma sak med Location Bag. Location Bagen, den är tänkt att du har flera olika destinationer. Du kanske har 4-5, kanske fler destinationer runt omkring dig som du kan ta dig till beroende på. Nummer 1 är ju hemmet såklart, där har du ju det mesta. Sen så har du kanske vänner runt omkring dig, du har släkt, du kanske ännu längre bort kanske du har ett hotell, ett motell eller liknande. Och sen ännu längre bort från det så kanske du har ett fritidshus eller en sommarstuga där du också har det mesta du behöver för att överleva. Så Location Bagen är mer tänkt för att ta dig till ställen där du har allting du behöver ha för att överleva då. Jag ska koka lite kaffe här, eller O'boy under tiden. Så att en Location Bag, det är ju mer realistiskt än de här andra. För det är inte lätt att leva av det naturen har. Det är jättesvårt alltså. Jag tror inte
de flesta kan nog inte överleva på det naturen har att bjuda. Utan det är svårt. Så länge du har mat med dig går det ju bra. Men när maten tar slut, då är det svårt. Så att ha en bug out bag eller en inch bag och tro att man ska överleva sen när maten är slut, det är inte realistiskt. Då är det mycket bättre då tror jag faktiskt att en get home bag är ju mer realistisk än en inch bag. Och den är också mer realistisk än en bug out bag. För bug out bagen är ju oftast att man ska ut i vildmarken och liksom överleva någon längre tid liksom. Men en location bag är ju tänkt att du ska ta dig till ställen där du har det du behöver för att överleva under längre tid. En sommarstuga har man kanske mat i redan. Eller du kanske faktiskt preppar mat i en sommarstuga eller fritidsboende. Och du har ju där, generellt så har du ju du har sågar, du har yxor, du har liksom allting du behöver ha. Plus att du har ju huset färdigt. Och du kanske har en brunn i närheten eller du har ett vattendrag i närheten där du kan gå och hämta vatten. Så att du kan ju faktiskt uppehålla dig längre tid på de ställena som du har valt ut. Så en location bag är det solklara för mig. Det är som en blandning mellan en get home bag och en bug out bag kan man ju säga då. En mer avancerad get home bag med lite mer grejer för att kunna ta dig lite längre sträckor. Och inte lika mycket av den här bushcraft-delen som du har i en bug out bag oftast. Utan fokuserad på ta dig en sträcka och flexibilitet beroende på vad som händer. Det kan ju faktiskt vara så att du är på väg till ett mål, en distans, och så händer det någonting som måste byta vägriktning. Så att ha med sig kompass, GPS, sådana där grejer, så kan du ta ut kompassriktningar och du kan räkna hur långt det är till olika destinationer. Det är jättebra och liksom du är på väg till landstället och så händer det någonting när du är på väg till landstället och du får byta och sticka till en väns landställe eller några föräldrars landställe, eller ja, det kan ju vara vart som helst där du är säker helt enkelt. Så att inte så mycket bushcraft, utan ta dig från punkt A till B, B till C och så vidare. Och flexibiliteten just gör att den är mer realistisk så att säga. Är det någonting ni undrar över? Någonting som jag inte har förklarat i den här location bag eller liknande? Man kan ju läsa mer om get home bag, bug out bag och inch bag såklart på nätet. Så om jag inte var tydlig nog, så där finns det enormt mycket att läsa. Men jag hoppas ni förstår idén med en location bag, att man flexibilitet och distans. Och lite mer realistisk som sagt. Inte så mycket leka Rambo i skogen och överleva, utan det är mer realistiskt. Packa så mycket mat man behöver för den längsta distansen såklart. Ja, så är det. Som sagt, är det någonting ni undrar över? Skriv en kommentar så svarar jag. Tills nästa gång, ni får ha det jättebra. Och jag hoppas att det lät bra, för nu vart det ett bra test för min mikrofon här och det är ganska blåsigt. Så ha det bra tills vidare. Hej då!